5, 5, 5. Okej, om du lovar att det inte är farligt. Då ska du blåsa det på mig. 5, 5. Okej. Att det hjälper det här. 5, 5, 5. Jag snorar inte längre fem, i alla fall. 5, 5, 5. Jag ska gå och kolla. Tack. Nej! Nej! Vad är det? Det går loss med hjärtat. Jag har fått morrhår. 5, 5, 5. Jag vet inte vad som är värst. Att vara alldeles grön eller ha sådana här morrhår. Jag vill inte vara med längre. Ingen kommer till kommer längre. 5, 5, 5. Femman! Det är 5 gånger busigare än vad jag någonsin hade trott. Jag är borta nu. 5, 5, 5. Åh, oh, du är busig! 5, 5, 5, 5. Busunge! 5, 5. Tack för hjälpen! 5, 5. Mina herrar, jag tror det är dags för en liten rökpaus. Sluta röka. Hoho. Snart framme. Vi kan nästan dyka härifrån. Vadå? Det är havet. Det där blå. Ja, just det. Ja. Ska vi gå då? Ja, men då får ni ta och köpa ett par nya fötter åt mig. Ja, kom igen. Ni är rädda för mig när jag ska mata er, va?
Ni förstår väl inte varför ni är här? Nej, det förstår inte jag heller. Jag förstår inte varför inte Aileen kan berätta för oss varför vi är här. Först skickar han iväg oss på sånt här uppdrag som är alldeles livsfarligt. Man måste åka till massa planeter och med risk för livet. Och sen så får man inte ens veta varför. Tycker jag orättvist. Dessutom måste man få såna här grönsjukdomar. Nu är det borta nästan i alla fall. Lite förkylig är väl fortfarande, men nästan bra. Nu tänker jag försöka leta på det här. Varför är vi här? Vi tar jordbor från planeten Jorden, kanske. Den är krånglig den här. Henrik är bättre än mig på det här, men jag försöker. Ja! Dababam. Kolla på bihangavdelningen, sidan 1323. Okej. Det här, 1023. Bihang. Här borde det vara. Ska vi se här. Jordbor. Här. Jordbor. Primitiv humanoid livsform i en av Vintergatans spiralarmar. I stort sett menlösa. Va? Vadå menlösa? Det ringer! Tänk om det är alien! Hallå? Hallå? Vem är det som ringer? Det är Simon. Simon? Mm. Jag trodde nästan att det var någon som skulle vara alien som ringde. Jaha. Ja. Var ringer du ifrån? Hultafors. Ja, det ligger på jorden, eller hur? Ja. Du har lite tur. Vi är här på något himla konstigt uppdrag och jag har ingen aning om varför. Ja, inte jag. Ja, men jag vet varför han skickar ut det. Vet du varför? Ja, för att han ville äta upp alla de där djuren sen. Tror du? Ja. Jaha, han har fått oss att skapa någon slags måltid då alltså. Ja, att ni skapar en måltid åt honom själv. Ja, vilken latmask! Så vadå? Vad skulle den här mossan från den gula planeten vara i så fall?